Jag har inte plockat upp en, två. Jag har plockat upp 3 nya grejer till min gaming setup. Och här är den första. Death Adder V3 Pro Keychron K2 HE White Edition. Väldigt få av dem som är kvar i Sverige. Väldigt få. Om de ens finns. Sist men inte minst. Beasten Bear Dynamics DT900 Pro X. Jag är så himla taggad att hämta dessa reviews till er. Tryck på följknappen, gilla, kommentera, dela och skicka det till en vän. Uff, fejden, oh my god.